Med tanke på en ishockeymatch mellan Finlands blåvita lejon och Sveriges blågula tre kronor söndagen den 1 september 1996. Globen glimmar blank och rund. Det bör observeras att detta skrivet före matchen, varför varje likhet med ett slutresultat med mera skulle vara en ren tillfällighet. Globen glimmar blank och rund. Nu är Stockholms solens nedgång. Plåtar köps av många kund som hörs sjunga nationalsång. Ack du gamla fria land, sant vårt land, vårt land, vårt land. Många sinnen sätts i brand, det förväntas bli en holmgång. Pucken glider platt och trint, isen liknar en sportspegel. Småningom upplåtes grind, drott begåtts mot någon regel. Armen sträcks och med ett blås, syndaren har sänts till bås. Där han bakom bom och lås, surar över domarblås fel. Vimplar fladdrar, vågen går, svenska kronorna är fyra. Utom målvakten som får mycket mer att bestyra. Finska lejonen nu ses, gripa chansen om den ges. Dock hörs Fredrik sträv och hes, spelet med sig lura styra. Varje kaos ägnas åt allsjöns prat och analyser. Många låter mest som gråt, medan andra bara myser. Intervjuer tytt och tät, vad var fel och vad var rätt. Mera fakt på skissor sätt, ismaskinen isen fryser. Anslagstavlan visar på dryga 57 minuter. Ställningen är Sverige 2, när en finne plötsligt skjuter. Det blir deras tredje sprut, matchen är dock inte slut. Och i spelets slutminut, svenskarna i hallen njuter. Än en gång har undret skett, Sverige lyckades kvittera. Nog det kostat blod och svett, detta stod att prestera. Då så vi tar sadeln rätt, och det vet ju varje chef. Den som först får in en träff, i triumf kan paradera. När de 5 minuter gått, är den ödesstunden inne. Plötsligt sjuksätt båda skott, från en segersugen finne. Pucken glider in i mål, hal och slintig som en tvål. Vi förblåvit höjer skål, vilket sista seger ser.